Bra, hej! Nu får du bli intervjuad av Melodifestivalklubbens press. Ja, hej! Det var länge sedan. Ja, hur är det att vara här? Det känns jättekul, ja. Jätteroligt. Har du upptäckt några nya internationella fans den här kvällen? Nej, men under Melotiden så brukar det alltid vara mycket internationella fans. Så att det är mycket olika länder och det är skitkul att få träffa alla dem. För det är inte direkt så att man gör det hela tiden när man är ute på turné i Sverige och så. Så att det är jättekul. Men vad gör du nu för tiden utanför Melodifestivalen? Just nu jobbar jag på ett album, så jag har varit väldigt mycket i studion det senaste, eller de senaste åren egentligen. Men det har varit mycket jobb och ny musik, så att mycket det. Sen så blir det turné och massa olika spelningar och sånt. Ja, jättekul. Hur är det här albumet jämfört med tidigare låtar och så? Jag skulle säga att det är väldigt, det är inget country involverat, utan det är bara pop med mycket R&B influerat. Och lite så här tidigt 2000-tal, sen 90-tal. Lite den känslan på alla låtar. Så att det är sjukt kul. Men hur kommer det sig att du har gått från det här country-stilen till det här nu? För jag har aldrig riktigt känt att country var min grej. Det blev så, för att vi hittade låten Save Me, jag och mitt team. Och vi alla tyckte att det var en väldigt bra låt. Och så skickade vi in den till Melodifestivalen. Även fast jag kanske inte kände att det här är den musiken jag ska göra. Men så kom jag ju med och så gick det så bra och så kände vi att vi testar den här stilen nu och så kör vi Slow Me Down och så. Men sen så landade jag väl i att detta är inte vad jag vill göra egentligen, utan det jag, även om jag älskar de låtarna så har jag någonting annat i hjärtat. Så att det är där vi har hamnat nu. Ja, spännande att höra. Men nu har du ju varit med i Melodifestivalen 3 gånger och man brukar väl säga att det, jag vet inte om man brukar säga så, men vi säger så, att det är 4:e gången gilt. Ja. När är du med nästa gång? Brukar det inte vara 3:e gången gilt? Fjärde tror jag. Fjärde. Ja, vi får se. Jag har inga planer just nu på att vara med igen. Men det, jag tror det är för att jag har så mycket annat som jag vill göra och som jag vill lägga ner energi och tid på. Och även med Melodifestivalen så är det bara fokus på det och det är så mycket jobb med det. Och ifall jag ska göra det igen så måste jag verkligen känna att jag vill göra det och att jag har tid för att göra det och att det är en låt som jag verkligen vill ha med. Jag hade inte tänkt vara med förra året, men då kom Nub With Me som jag då kände var så här: det här är något jag vill visa upp, jag vill visa den här sidan av mig. Och nu gick det ju väldigt bra. Och jag känner att jag har gjort det, så nu vet jag inte riktigt. Det kommer nog dröja innan jag är med igen. Om jag är med igen. Men vi får se, jag stänger inga dörrar. Vi får se. Och då blir det kanske någonting i den här nya stilen vi får höra i så fall. Ja, det blir det i så fall. Eller vem vet, kanske en ballad. Vi ser fram emot det, när Victoria alltså kommer vara med i Melodifestivalen 2022, eller hur? Kanske. Ha det så bra ikväll. Tack.